Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse, ifrån Öppet Hus-gruppen. När vi slutade sist så var vi lite bekymrade över att vår kung, Ridcully här, av ätten Discworld, ännu inte har fått några barn. Vare sig inom eller utom äktenskapet. Fast att han har seduction som fokus. Annars så ser det rätt så stabilt ut i kungariket. Vi har ett litet uppror här på Åland. Där grevinnan Ingeborg håller på med någon form av revolt against the rule of King Ridcully. Och hon håller på att förlora det kriget. Vi sätter igång direkt. Vi har ganska mycket pengar också. Skulle kunna bygga någonstans. Inte det. Bättre castle infrastructure. Och det är vi inte riktigt än. Vi kan forska fram lite bättre grejer. Så där. Vi får vänta lite helt enkelt. Den här belägringen är snart över. Förlorat 3,7% varje 12:e dag. Ny Grand Mayor i Visby, grattis Öystein. Öystein lät lite norsk tycker jag, men han är svensk. Okej. Trillar in bra prestige varje månad. Och nu är kung Ridcully sjuk. Ajajaj, och han har redan Love's Pox. Sjuk och barnlös stretar denne gamle kung. Han är inte gammal förresten. Stretar denne unge kung. Defenders of Castellon successfully raided the camps of the besiegers and inflicted heavy casualties. Det var ju inte speciellt trevligt gjort. Skulle kunna bygga en ny holding kanske. Ett nytt slott kanske. 725 guld. Ja, ett nytt slott. Nu kommer vi dock att ge bort till någon annan tror jag. Men nu igen. Sluta raida belägrarna. Inte paus, titta oss runt om i världen. Frankrike har problem kan man säga. Aquitaine håller stången och Holy Roman Empire gör lite intrång här och England också. Och Britannien finns här också. Det är Brittany ska jag säga. Castile ser stabilt ut. Polen, ja, inte så mycket. Ungern håller stången och Kroatien och Byzantin håller ihop skapligt, får jag säga ändå. Och här är det diverse stammar som håller ganska stora områden, som vanligt. Och Danmark kan komma att bli ett problem. Jag tror att min plan kommer att vara att ta Norge först. Sen fokusera på Danmark. Allra först dock det här resten av Finland och så.
Men först ska vi slå ner det här upproret på Åland. En successful raid! Har de inte mycket kvar? Plots. Plotting. Keep has been picked in Gippsholm. Ja, han är där för att konvertera folk. Det är bra. Peace be with you. We surrender under these terms. Countess Ingeborg lose 200 prestige. Countess Ingeborg is imprisoned. Och Rick Kelly gain 50 prestige. Accept. Så. Åland är en del av Uppland. Och hertig av Uppland är ingen annan än jag själv. Din arving är någon and. Kvack, kvack på dig. Jag tänker revoka din titel. This will lower Countess Ingeborg's opinion of you by 80. Ja, det gör jag. Ingen annan bryr sig för att hon är en förrädare. Och nu är du ingenting. Nu är det bara ingen Bordams dotter. Och i fängelse dessutom. Jag skulle kunna avrätta dig. Men det tycker mina vasaller är väldigt grymt. Jag skulle kunna släppa dig, men varför ska jag göra det för? Obligheten kanske. Do it. Jag lever inte länge. Kan disbanda dig. Du ska nog inte leda arméer faktiskt. Du är så usel på det där med att slåss. Okej, nu har östgötarna förklarat krig mot Visby och Gotland. The Your War over Gotland. Hertigen av Västergötland vill helt enkelt ha Gotland. Levy reinforcements i Sörmland. Tacksamt. Nu vet jag inte riktigt. Dangerous faction. Duke Bo for Sweden. Varför detta nu då? Varför har du 6374 män? Du har ju bara county. Ja, i och för sig du har alla vasallerna där, ja. Min kusin vill ta tronen. Tycker jag inte om. Grant honom 200 gold. Då kommer alla gilla mig mer, men... Wrong government type är aldrig bra. Slothful och wrath. Vad har jag min chancellor? Chancellorn är fabricator claims i viken. Men det har jag redan ett väl? Ja, du behöver inte vara där längre. Improve diplomatic relations. Bitte. Och vill du ha en gift? Det är för dyrt. Han är för rik. En hederstitel kanske? Cupbearer.
Gör inga uppror, är ni snälla? Det vore lite taskigt. Varför gillar du mig inte, Bo? Jo, han gillar mig. Granted a county, granted a duchy. Vassal transfer. Och du är inte ambitiös heller, du är content. Du borde egentligen inte vara... I och för sig, det är inte du som driver på det. Det är ju den här... Öystein. Och jag vet inte, är du galen på något vis? Nej, nej. Tålmodig och... Why you do this? Slothful or wrath? Ja, jag ska försöka bli av med ett par sådana här. Den är inte bra alltså. Ja, Gotland kommer ju att slå Östergötland här lätt. Även om Östergötland kallar in allierade. Count Hotel seeks to fabricate a claim on the Duchy of Östergötland. Okej. Okay. Bryr mig inte faktiskt. Jag vill spara pengar här för att det kan man bara kunna köpa mercenaries ifall det kommer ett uppror. Brorsan här, Rincewind, fått barn. Min bror är gift med min kusin. Intressant. You can imprison the following subjects without incurring tyranny. 47% chans av success. Vad har du gjort då? Stop backing plot. Spymaster. Ja, de gillar mig inte heller. Så det är jättemycket. Increased crown authority. Ja, just det, det gjorde jag förra gången. Till low. Det ska jag inte vara så mycket att gnälla på. Build spy network. Vessel vessel discard from joining your faction. From joining factions. Scheme. Där. Oj, det är fler som är ute efter honom.
Ska du sluta backa plotten eller? Ja. Ah. Improved relations. Bra. Dukeboat for Sweden faction has disbanded. The illness has passed. Alive. Nu skulle jag ju kunna fängsla honom, men nu gillar han mig, så det tänker jag inte göra. Nu är min spy måste upp under där till februari, men det får väl, det får man ta. Militären håller fortfarande på att återhämta sig. Du skulle kunna, ska vi se, jag har på viken, skulle du kunna fabricate a claim på. Holstein? Jag är inte så jätteintresserad egentligen av det där ändå. Det är Norge som är problemet här. Man skulle kunna... Ja, Lokes hus kanske. Kan vi ta båda i ett svep sen. Vi hade misslyckats. I det här kriget. Visby 49% war score. Jag vet inte varför du förklarar krig i Östergötland. De är inte så smart. Det var faktiskt rent av lite dumt. Nu skulle jag kunna hålla en grand tournament. Öka alla vasallers och opinion rätt bra ett tag. Nej, sluta föreslå Duke Bo. Du gillar mig inte heller, varför inte då? Fired from council. Oh. This is the county of Westmanland. Kind versus envious. Det är mycket som är fel där. Är din arvinge något bättre kanske? Mm. Ja. Fast du är så gammal så jag tror inte du kommer att vara kvar så länge till. Kommer du Raiders till Kexholm? Fast det är inte riktigt mitt problem längre. Eller det är min vasall. Hur stort är det här till dömet Finland egentligen? Hmm. Nej, inte där kanske. Ja, det var lite dumt att racea dem. Glömde hålla in kontroll.
Okej. Time to let the tournament begin. Nu kan jag flytta min spymaster också. Varför siegar du Östergötland för? Tragedy being killed. Most unfortunate. Varför i hela världen? Conalde Nyland has been crowned the winner. Han är väldigt duktig i Marshall. Truly deserves it. Most valiant performance i andra plats. Stuart Gästerkön. Fort hard he did. Tournament is over. Now it's time to bask in the glory. A glorious event. 2 år. Jag tycker de har mig bättre nu. Mina vasallar. Peasants have revolted in Tavaste House. Arrange marriage on the Dansk kungen. Inga och Björnesen som har ett claim på Danmark. Inga. Inga Lowborn. Ja visst. Var gift dig. Jag tänker inte stå i vägen för kärleken. Kan de siege med bara 91 man? Jesus. Kom igen nu. Levy reinforcements. Peasants. Visby vann där, ja. No surprise. Gick och dog. Died of depression, infirm. Ja. Count Faste. Okej. Okay. Behöver jag en ny commander, misstänker jag. Jajamän. Faste, du är duktig. Du är en av dem. Åh, nu har han släppt fångar också. Han är snäll, han är Visby, känner jag plötsligt.
dem. Vänta in den sista. Sen ska vi anfalla de där raiderserna. Ni ska ge fan i att plundra. Castle of Finnish Construction. Sörmland. Torshälla. Nu har jag förstod det mig. Jag har två baronskap. Jag har Torshälla och Järlakvist. Och Järlakvist, jag vet inte. Jag har inte gjort speciellt mycket där. Västergötland, det är väl inte lika prioriterat som hertigdömet Uppland. Så det är Järlakvist jag kommer att skänka till någon. Ska vi se, vad har vi för några här vid korten? Varför gillar inte du mig? Ja, diverse skäl. Borgmästare tycks inte gilla mig. Du lever än? Ja, ja. Har vi någon lämplig? Nej. Dig vill jag inte ge någon titel helst. Du är ambitiös. Sorry. Det är inte bra. Invite Noble. Oj, det var dyrt. Knut. Steward named Knut appears. Ja, jag får väl göra så då. Ska vi se om Knut är lämplig. Ja, han gillar mig i alla fall. Sådär. Han är content. Han är content. Mycket bra. Du där. Du ska få bli baron. Good luck, Heffan. Ska vi se. Slå ihjäl dig! Ja, det gick ju alldeles utmärkt. Och det är de lite sura för att jag har haft mina levis, vasall-levis uppe lite för länge. Oj! Duke Ukko de Magnanimous. Magnanimous. You serve the title of Duchy of Finland from Count Bo of Österbotten. Okej, okay. Och du är någon helt annan. Satakunda, Savolax, Finland. Oj, oj, oj. Du är mycket lustful, temperate, charitable, gregarious, wrath, brave, master seducer, poet, sympathy for pagans, intricate web weaver. Oj, oj, oj. Och finne. Du tycker att jag är en foreigner. Solidus. Okej. Okay. Det var intressant. Vi får vara commander, se om ni kanske tycker bättre om mig. Oj, oj, oj då. Tithe! 100 guld. Oj, oj, oj. Kan vi kanske bygga lite i det här? Nya slottet.
Börjar arta sig här. Men att han inte får några barn, eller de inte får några barn, det är mnemonic. Fertilitet, -50%, hälsa, -4%, hon kommer inte leva speciellt länge till. Jaha. Det var ju intressant. Vi kan behöva ragga på någon annan här. Alfie the Unfaithful. Du är redan gravid, okej. Du där. Ja. Seduce. Det är lite muppigt det här, men alltså, man behöver ju säkra tronföljden på något vis. Countess. Du, det här var ju Gästrikland, Jämtland. Borgmästare, har du någon fru eller något? Du har ingen fru. Hej. Har du någon dotter här? Attractive. Det är en sån här ärflig trait som kan vara rätt bra. Ah, jag kan bara ha en seduce. She will be mine. Independence faction, eh? You stop that nonsense. Han kommer bli ett problem. Finska hertigar. Som är finska. Verkar inte så intresserad. Åh! Någonting hände! Olaf the Just has declared Norwegian civil war over the lower crown authority. Då har vi ett uppror i Norge. Då har jag faktiskt en chans att snå åt mig viken här. Under förutsättning då. Olaf is currently revolting against his liege. If that conflict ends, our war will end too. The forces of the liege and the other revolters will be hostile to our armies. Det är alltså en risk, man måste få det avklart ganska snabbt. Men framförallt tänker jag först se till att han får ut sina trupper därifrån. Där kom det. Hans fru dog av pneumonia. Lunginflammationen tog kål. Ruler unmarried. Dags att hitta en fru. Gärna någon med bra traits. Du har ju fantastisk diplomacy. Rank. Countess. Baroness.
Marshall, är någon som är stark eller något då? Där har vi en strong, men du var 36 år, så det är nej. Har vi någon som är riktigt bra på intrigue då? Lustful? Ja, kanske faktiskt. Vad får vi för allierade då? Vi har har vi ingen i Holy Roman Empire? Vi ser, vi om det. Vi har en Princess of Holy Roman Empire. Får vi Kaiser Otto the Hunter. Just Chai, Wrath, Honest, Gluttonous. Och 13 år, så att ta ett tag. Innan hon kan gifta sig. Princess of Norwegian Revolt. Midas Touched, fertilitet 15% plus. Hon har inga claims. Vi har fått en allians med en revolt som kanske är väldigt tillfällig. Ja. Sicilien och Frankrike är lite långt bort alltså. Det är en som är quick. Det är bra. Grym också visserligen. Men quick är väldigt bra. Och 15 år så hon är snart. Och det är en som är ett geni. Oj, oj, oj. Trusting, content, wrath, deceitful. Men det är, hon är bara 10 år alltså. Då är det 6 år till. Nej, vi får ta den som är quick här. Hon blir 16 år nästa år i mars, okej. 5000 man. Ja, stressed. Men nu får ni slå ihjäl varandra lite. Igen. Nej. Möt mig ner vid vattnet. Make a lewd suggestion. Kung som är upptagen med ragga eller någonting annat. Men det är tronföljdsfrågor alltså. Jag ska säga att den här norska kungen har lite problem. Love poetry kanske? Ah! I've had my eye on a feisty young scullery maid with huge intellect for some time now. Though the skillfully Duchess' attentions of the wearing graybeard at court, I have her blushing furiously whenever I gaze into her eyes. Seduced and wrapped around my finger, this sharp ass could be very useful. Bid her make her mind. What a spile she'll make. Oh, visst. Seeks to kill Duchess Rauha, Finland.
Okej. Då har jag alltså två lovers. Det är innan av Norrland och Östergötland tydligen. Okej. Okay. Det kan ju aldrig gå fel. Var det hon som var maid? Servant? Hertiginnan av Norrland och Östergötland? Dubbelhertiginna? Är maid? Ja, jag vet inte. Cast town. Lite murar och grejer med. Technology kan jag förbättra. Nej, kan jag inte än. Jag skulle kunna skicka ut min spymaster. Study technology faktiskt. Någonstans kring Paris. Oj, här var det jättemycket krig. Defending against Kaiser Otto, Holy Roman French Excommunication War. Ja. Det är alltså så att den franske kungen är excommunicated. Då har kejsaren fått för sig att han ska avsätta honom. Algot Berglen, steward of Tavasterhus, knows about my affair. He knows the child she carries is actually mine. How embarrassing! Snart går det här giftermålet igenom också, så då blir det ännu mer intressant. Mycket pengar igen. Ja, det är väldigt dyrt. Där snart upp i full manskap. Dags att gifta sig. Hon blev en Grey Eminence ännu bättre. Yes. Så, nu är han gift. Får lite pengar också, gillar mig ännu mer. Jag vet inte om det hjälper. Eller det hjälper ju med opinion, jag vet inte om det hjälper med sängakrobatiken. Ja. Jag tror att det någonstans kan vara rätt bra att sluta för den här gången. Och tills nästa gång, titta gärna på våra andra videos på vår YouTube-kanal. Vi finns också på Twitter och på Facebook och på monsterworld.se kan ni följa våra podcast och våra rollspelsessioner och sådär. Vi finns också i verkligheten. Men till nästa gång, ha det så bra. Hej då!